Hej och välkomna till en ny video. Ett problem som jag har haft hela denna veckan. Alltså jag har svårt att gå upp ur sängen. Alltid. Men alltså den här veckan, eftersom jag har varit så himla stressad. Och jag direkt när jag vaknar så ligger jag och tänker på allt jag behöver göra. Och det får liksom en motsatt effekt. Livet med ADHD. Så jag ligger liksom i sängen i typ en och en halv timme och kan inte gå. Och det är skitstörigt. För att man blir helt seg när man ligger där. Men den här veckan tycker jag att jag har hanterat det bra. För i vanliga fall så när det blir så för mig. När det är värre än vad det vanligtvis brukar vara. För det är liksom så här, det går inte att få bort det helt. Det kommer alltid vara så för mig. Men när det är så här extremt att det liksom blir en hel timme. För då brukar jag alltid. Alltså då blir jag ännu mer stressad och det blir liksom så här att hela dagen blir förstörd för att jag inte har gått upp, jag har inte hunnit det jag har tänkt, jag känner att jag hinner inte göra hela min morgonrutin för att nu har jag jättelite tid på mig för att jag lägger kvar i sängen och då kan det lätt bli så att jag typ jag skiter i att göra min hudvård för att det ska gå snabbare. Jag skiter i att gå ut på och gå min runda för att det går snabbare. Så tänker jag ta det ikväll istället. Eftersom jag inte har gjort de sakerna så börjar jag liksom bara må väldigt dåligt över det. Och känna att jag är jättelat och inte orkar göra någonting. Vilket inte alls är sant. Det är det som är det skönaste sen jag faktiskt fick så här ADHD-diagnosen på papper. Och har fått, alltså så här, jag vet att det är det. Sen man slutar klättra på mig, du är jättejobbig. Det är så att jag vet liksom nu att, alltså anledningen till att jag inte kan komma upp på morgonen. Det är inte att jag är lat. Utan det är en symptom. Aj! Och ADHD. Och det är så himla skönt att veta. För att det är så himla mycket lättare att hantera alla känslorna som kommer. För att då vet jag det. När jag ändå ligger där i sängen och känner mig jävligt dålig. För att jag, min kropp kan inte gå upp. Jag kan inte göra det. Alltså det kvittar hur jag ligger och tänker jag vill gå upp, jag vill gå upp, jag vill gå upp. Om 5 minuter går vi upp, om 5 minuter går vi upp. Och så har det gått en timme liksom. Jag kan inte göra det liksom. Det kvittar hur mycket jag än vill göra det. Det går inte. Då är det mycket lättare för mig nu. När jag liksom vet orsaken till det. Att liksom också vara mycket snällare mot mig själv. Och bara, men det är okej att detta händer. Och det är okej att du gör så. För att det är inte mitt fel. Och det är så mycket lättare att hantera alla känslor med att man typ känner sig värdelös och att man inte orkar någonting. När man liksom vet orsaken till det. Och då kan jag faktiskt tänka att jag försöker. Men sen att min kropp inte vill lyssna på mig. Det är en helt annan sak. Och då blir allting jättemycket lättare för mig att hantera. Och som den här veckan. Även fast det har tagit en timme för mig att gå upp. Så har jag ändå gått och gjort min huvudrutin. Även fast det är mycket senare än vad det egentligen borde gjort. Jag har gått ut och gått min runda. Min långa runda. Jag har inte tagit en kortare runda bara för att jag känner att jag behöver spara mer tid liksom. Jag har kommit hem. Jag har sminkat mig. Även fast jag känner att det kanske inte är någonting jag borde prioritera eftersom jag inte har lika mycket tid. Men jag har ändå gjort det. Jag har ändå liksom fullföljt hela min morgonrutin. Även fast jag känner mig jättestressad och jag känner att jag kanske inte hade haft tid att göra de här delarna. Men eftersom jag gör alla de här stegen som är min rutin så blir alla andra saker som kommer senare i dagen mycket lättare att göra för att då har jag ändå påbörjat rutinen. Och då är det liksom lättare att fullfölja saker hela dagen. Men någonting som blir mycket, mycket svårare för mig det är att om jag börjar hoppa över saker för att jag känner att det sparar in på tid. Men det slutar bara med att jag fortsätter att hoppa över saker hela dagen. Och till slut så har jag inte fått någonting gjort den dagen. Hela den dagen har bara liksom gått åt till att jag är jättestressad. Jag känner att jag inte hinner med saker. Och för att jag inte hinner med saker måste jag skita i saker. Och så gör jag som allt och ingenting blir gjort. Medan om jag tillåter mig själv att bara så här. Okej. Det var inte en bra start på dagen. Allting är väldigt förskjutet. Men jag accepterar det. Och gör sakerna ändå. Och jag får saker gjorda. Mycket mer gjorda än om jag börjar superstressa. Skita i saker. Alltså så här. Att liksom komma till
det stadiet där jag är nu, där jag liksom kan acceptera det, det är ju i princip helt omöjligt att komma fram till de sakerna om man inte vet vad den bakomliggande orsaken till varför man är som man är. Om man inte har den så är det väldigt svårt att komma fram till de tankarna som jag har nu liksom. Alltså jag har kokt de här äggen alldeles för länge. Men jag glömde bort att jag kokade dem. Och så kokade de, ja, väldigt, väldigt länge. Och sen så skulle jag ta bort dem från plattan. Men så kom jag på något annat. Och så glömde jag bort att jag kokade dem igen, så de kokade ännu längre. Och sen, efter det, så hällde jag i kallt vatten i kastrullen. Ni vet som man gör med ägg. Satte dem på diskbänken. Glömde bort dem igen, så de låg i det där kalla vattnet över hela natten. Alltså gud, paniken jag hade precis. Jag kunde inte hitta Siri. Sebbe låste inte dörren när han gick i morse för att han skulle inte ha med sig nycklar. Så fick jag panik så här, tänk så har hon råkat öppna dörren, sprungit ut och typ stängt dörren efter sig, för att de vet hur man öppnar och stänger dörrar. Så jag sprungit runt och har letat efter henne, kunde inte hitta henne någonstans. Så öppnade dörren till garderoben och hon var där inne. Men frågan är om Sebbe öppnade där i morse, så hon gick in i morse, så hon bara har varit där i någon timme. Eller om vi har råkat låsa in henne där igår. Jag vet faktiskt inte. Men jag blev bara så himla rädd att hon var borta. Men jag måste bara kolla så hon inte har kissat in i garderoben. Hej! Hej! Förlåt. Förlåt, det var inte meningen. Nej. I förra vloggen så sa jag ju att jag skulle ta och visa er alla kläder jag köpt på H&M i denna vloggen istället. För nu är det, jag ska inte säga att det är ljust. Men det är ljusare, det är i alla fall inte kväll. Jag testade faktiskt alla kläder igår för jag kunde inte hålla mig. Det är två grejer jag ska... Gud vad röd, det här är lipstain. Det är två grejer jag ska lämna tillbaka. Det första är den här klänningen. Den är jättefin, men den är jättetajt över mina tuttar. Så jag kan typ inte andas när jag har på den och det ser ut som den håller på att sprängas. Jättesynd för att den satt bra på liksom resten av kroppen. Jag tog den i storlek L, men jag skulle ha beställt den i XL istället, för den var väldigt, väldigt tajt. Sen så beställde jag den här typ grå beige kavajen. Även den här är i storlek L. Den här är så stor. Alltså den skulle vara oversize. Jag tog på mig den och jag bara... Okej, det här ser lite löjligt ut. Och så gick jag till Sebbe och bara, alltså, ser det här bra ut eller är den, eller? Ja. Och han bara, alltså den här är alldeles för stor. Och jag bara, men alltså den ska vara oversize. Men han bara, alltså den är typ 30 storlekar för stor. Och sen så tog han på sig den här och den passade honom. Och det var då jag insåg att okej, den var nog lite stor. Alltså jag tycker den är jättefin och så här. Och jag hade gärna haft den, men den är alldeles för stor. Så den får åka tillbaka till affären. Och jag köpte den här jättehärliga stickade gråa polotröjan. Den kostade 100 kronor och jag tog den i storlek L. Jag tycker om materialet. Det är absolut inte stickigt. Och jag tänker att den här är perfekt i vår när det är liksom fortfarande kallt ute, men ändå... inte jättekallt. Sen en sak som funkar väldigt bra till den här polotröjan, det är den här svarta västen. Den här tog jag också i storlek L och den kostade 180 kronor. Och den här passar ju perfekt till den stickade tröjan. Perfekt kombination om man liksom ska ut och gå lite, men ändå vill liksom ha någonting fint på sig. Jag känner att jag har inte så mycket sådana plagg. Antingen har jag liksom så här jättefula kläder
som jag har på mig när jag är ute och går och sånt här, när jag inte bryr mig om hur jag ser ut. Eller så har jag så här jättefina kläder, men jag har ingenting där mitt emellan, och jag känner att jag vill ha mer kläder där mitt emellan. Sen så har vi den här fina blusen. Den här kostade 70 kronor. Jag tog den i storlek L. Ja, man knyter den så här lite vid halsen. Fin detalj tycker jag. Jag hade väldigt mycket vita blusar förr, men jag har typ inga kvar nu, för alla har blivit så här, ni vet, de blir gula och sen så går inte det riktigt bort, och så ser de bara så här sjaskiga ut, och så vill man inte ha kvar dem. Så jag har gått från att ha typ 5 blusar till ingen blus. Så jag kände att det är ett bra så här staple basic plagg att ha i garderoben. Och det här är plagget jag var mest taggad på. Det var den här jag verkligen hoppades på att den skulle passa. Och det är en kappa, rutig kappa, grårutig. Jag tog den i storlek L. Den kostade 350 kronor. Den är stor. Jag hade kunnat ta storlek M istället. Den är oversized liksom. Då kan jag ha lite tjockare kläder under den. Tidigt på våren och typ sent på hösten. Utan att jag liksom behöver frysa. Och det inte ser liksom dumt ut att jag typ har en tjocktröja under. Och den sitter väldigt tajt då. Skitsamma. Alltså jag jag tycker den här är jättefin. Alltså jag har velat ha en sån här kappa hur länge som helst. Sen sista plagget är lite så här färgklick. En stickad tröja. Storlek L. Kostade 110 kronor. Jag fastnade för denna för mönstret och färgen. Jag tyckte om den lila färgen. Jag tänkte att jag ska åka och lämna tillbaks kavajen och kjolen idag i butiken. Men jag känner att nu behöver jag ta tag i balkongen igen. För jag höll ju på att sätta upp gardinstänger. Och jag måste bli färdig med det. Där är sådana små ploppar som man drar på de här längderna. Sen så behöver vi sätta en plopp i slutet så att det liksom inte ramlar ut. Nu när jag vet hur jag ska göra, hur jag ska mäta upp för att det ska bli bra, så är det inte så svårt. Då var det faktiskt jätteenkelt. Men det var svårt innan jag kom på ett bra sätt. Så de här plopparna ska hänga på sig och sånt. Men jag vill först spraymåla möblen innan jag hänger upp gardinerna. Så att jag inte får massa färg på dem. Nu ska jag köra till Välla och det är typ regn / snöstorm nu. Mys! Mycket grejer på Maxi, men jag behövde typ inte köpa någonting den här veckan för att jag handlade ju så mycket förra veckan. Jag köpte snacks och jag köpte 2 nyheter. Cheese doodles med rödlök, gräslök och vitlök. Sebbe snackade om dem, han ville testa dem. Sen så hittade jag en annan nyhet. Jag vet inte om vi kommer att testa de här den här helgen, för att jag ska göra egna chips. För att jag tyckte göra det förra veckan.
För jag var så sugen på så här rotfruktschips typ. Så tänkte jag att jag skulle göra egna, så jag köpte potatis och palstermacka för att göra det. Men sen orkar jag inte, så jag tänkte att jag ska nog göra det idag. Så att jag har till helgen. Men detta var parmesan och havssalt. Det lät jävligt gott. Alltså, sen Estrella bytte sin design. Alltså det är typ det bästa de hade kunnat göra. För innan har jag så här. Alltså jag har typ aldrig köpt Estrellas chips. Och största anledningen har varit att, alltså designen. Jag har inte tyckt om att titta på den och jag har inte känt att jag ville köpa den. Men alltså sen de ändrade designerna. Deras chips är jättegoda ut nu. Vår tacosås och gräddfil är slut till tacosen vi äter, så jag behöver bara köpa för att fylla på. Sen så köpte jag tofu till nästa veckas middag. Även två paprikor. Soja och sweet chili sås. Jag ska göra ett litet byte i mina gardiner och jag ska ta ner i alla fall en av dem som är här. Och så ska jag hänga upp några andra där sen. Och sen så har jag en här. För att jag hade många fler av dem här. Och jag tycker de passar bra på balkongen. Sen så har jag de här som är mer, alltså de är typ helt vita istället för beige. Så de tänker jag att vi ska ha här i sovrummet istället. Kolla denna killaren här. Hej. Hej. Hejsan. Det är såna här jag behöver hänga upp. Såna här krokar som man sen hänger gardinerna på. Så jag tänker jag börja med dessa. Och börja hänga upp gardinerna som hängde i sovrummet. Så får vi se hur det blir. Så det blir sån mysig känsla. Bara av de här tre. Tänk sen när vi har liksom hela vägen. Alltså det ska ju inte hänga gardiner för hela fönsterna. Men att det liksom är gardiner. Så här, lite här och var. Och sen så har vi bordet här. Som är färdigt. Det ska bara torka. Jag behöver inte spraya flera gånger. Jag tycker det ser bra ut som det gör nu. Jag fick ingen användning för den här fjärde gardinen som jag tog ut. För där är inte riktigt plats. Att hänga upp den. Men sen när vi har flera gardinstänger där ute så ska den här också upp. Och jag tänker att jag behöver nu köpa en förpackning till med gardiner. Nu till en syssla som inte är så jätterolig. Sätta såna här krokar på hela gardinen. De här har jag faktiskt köpt second hand. Jag tog en bild på de andra gardinerna. På hur jag hade hängt krokarna. 1, 2, 3, 4, 5. Se, 1, 2, 3, 4, 5. Alltså tyvärr så har jag inte tillräckligt många krokar till hel. Och jag har hängt dem på fel håll. Jag har satt på alla på fel håll också. Men det är inte tillräckligt många. Så fram tills jag har köpt fler krokar så får vi ha bara de mörka gardinerna. Får jag hänga upp de här en annan gång. Och göra om alla. Eftersom de var på fel håll. Jag och Selma råkade somna här i soffan. Jag vaknade till. Och då låg hon och sov på min mage. Oh. Jag är jätte hungrig. Jag hade velat äta mat nu. Men jag vet inte riktigt när Sebbe kommer hem. Så jag äter en banan så länge. Så att vi kan äta middag tillsammans sen. Jag vet inte om vi kommer kunna äta middag tillsammans för att han ska raida typ direkt när han kommer hem. Så jag hade egentligen kunnat äta. Kolla, det blir så här perfekt tunna bitar. Och det här ska ju bli chips. Så jag ska fritera de här. Och jag är livrädd.
Jag läste på ett recept att det skulle vara ungefär 160 grader. Jag låter dem fritera tills de liksom får ganska mycket färg. Och sen så kommer jag lägga över dem här på ett bakplåtspapper. Och så ska de få rinna av sig lite. Så nu har jag tänkt att jag ska salta bara. Sebbe har hunnit komma hem. Och jag har gjort mig en liten taco här. Men jag håller på att fritera fortfarande. Så jag äter här vid spisen. Men alltså det här blir skitbra. Chipsen blir jättebra. Tada! Alla är färdiga. Det här ser så gott ut. Bordet är färdigt. Alltså jag är så nöjd med hur det ser ut nu när det är silvrigt. Det enda här som jag skulle vilja ändra på det är att jag vill inte riktigt ha de böckerna där. Jag tycker inte de passar in så bra. Kanske några fler saker att ställa här nere. Hej Siri. Hej. Hej. Hejsan. Har du tuggat på något konstigt? Jag tror det, för du slickar dig om munnen. Jag har spelat ganska många gånger. Men jag är alltså svintrött. Jag somnade ju till och med innan idag. Alltså den här designen på naglarna som jag gjorde var jättefin. Så här med pärlorna. Men så jävla opraktisk. Kolla, jag har typ tappat alla. Här är inga kvar på det här fingret. Inte så jävla nice. Jag är faktiskt taggad på imorgon. För imorgon är det fredag. Jag ska redigera. Sen har jag gjort egna chips. Och de är jag taggade på att äta. Kanske se ett avsnitt av Sopranos där på kvällen. Idag så ska jag faktiskt öppna en ny förpackning. Med retinol. För att jag har helt använt upp den här från nummer 7. Nu ser man inte så bra för att jag har klippt i förpackningen. Men jag har tyckt om den här. Den har liksom inte irriterat min hud. Jag kunde snabbt börja använda den dagligen. Alltså den här är inte dyr om man jämför med dyra retinoler. Den kostar typ runt 300 kronor. Men den är fortfarande dyr om man jämför med The Ordinaries. Och den här tycker jag om. Den funkar jättebra. Jag har haft två såna här innan. Och jag har den här som är 5%-ig. Alltså jag tycker om hur den här appliceras. För där är skvalan i den. Och det känns så jävla nice på huden. Det är som, det känns som en olja. En lätt olja. Men det sjunker liksom in i huden. Det är lätt att sprida ut produkten jämnt över hela ansiktet. Och den känns väldigt nice och återfuktande. Den här är liksom, den är svår att sprida ut. Man måste så här pricka ut den överallt. Och den, ändå så är den ganska svår att få så här fulltäckande. Och den så här absorberas av huden jättesnabbt. Och den har inte direkt någon så här återfuktande egenskaper. Så jag gillar mer hur den här känns. Alltså jag typ så här aldrig tyckt om oliver förr. Men alltså nu. Jag älskar det. Men det får vara allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Hejdå.